Hej och välkomna till denna veckas e-sport TV med mig, Emil Hiton Christensen, och med mig som vanligt Erik och Peter. Läget killar? Tjena. Jo, bra. Bra. Härligt. Den här veckan ska vi ha lite inriktning på kost och träning och vad det gör runt e-sporten. Så veckans gäst vi har med oss är faktiskt mannen som har störst biceps i Sverige. Han är även brandmanager för Nocco och en flitig e-sportare och stort e-sportfan. Välkommen Linus Karlén. Tack. Hur står det till med dig? Ja, det är bra med mig med. Härligt. Sitter ju celebers sällskap här, så det... Vi sitter lite trångt här. Bicepsarna trycker ut liksom i sidan, känner jag. Jag har ju faktiskt suttit i baksätet med Linus en gång. Och det är ju... Det är tajt. Det är tajt. Ja. Trots att vi bara var två. Kan tänka mig det, kan tänka mig det. Linus, du spelar ju en del. Så vi tänkte att det första vi ska få göra här, vi har en Moto Gamepad som vi tänkte att vi ska få testa lite Punch-Out, retrospel på. Hur är du en retrospelare, eller när kom liksom e-sporten in i ditt liv? Alltså, det är väl... När man fick sin första dator egentligen. Ah. Alltså man kommer väl ihåg typ Windows 95-tiden och sånt. Mycket Doom och Duke Nukem och... Det är väl det som är det fina med Moto Gamepaden, att man kan spela de här retrospelen också. Ja, precis. I telefonen som man kopplar in där då, så kan man ju ladda ner såna emulatorer. Så att du kan ju egentligen spela nästan vad som helst. Nu Sonic the Hedgehog. Sonic the Hedgehog, absolut. Ja. Det är vad han spelar nu. Det är en NES-emulator. Så att nu spelar vi spelet Punch-Out. Det var min favorit till gamla NES. Det var så fruktansvärt kul när man lyckades ta den här stora slutbossen och lyckades boxa på honom. Ja, nej, riktigt kul. Ja, det var riktigt, riktigt bra faktiskt. Men du har spelat en del 1.5, 1.6 också i CS, eller? Och mycket liksom Super Nintendo, 8-bitars, 16-bitars, allt sånt. Liksom. Ja. Mycket tv-spel för mig alltså, men också en del... Ja, men bra. Du är ju CS-spelare också, men ryktet säger att du spelar väldigt mycket NHL nu för tiden. Ja, det är väldigt mycket sport nu alltså. Ja. Det har bara blivit så. Ja, de polarna som man typ har vuxit upp med, som inte bor på samma ställe nu, då kan vi liksom sätta oss i party via PSN och allting och bara lira där vi vill lira då. Så det har blivit så. Kul. Du är en förebild för många i fitnessbranschen, men även många i e-sportbranschen också. Och hur tycker du? Kost och e-sport och träning och sånt. Det är ju ett begrepp som många har diskuterat väldigt mycket senast. Hur mycket det gör. Ända sedan vi såg den här parallellen med Tiger Woods när han gick in i golfen och var vältränad och revolutionerande. Nu ser man lag som Nipp, Astralis och alla de där och personliga tränare och kör fysträning. Hur ser du på hela den aspekten? Ja, men allt kring kosten och e-sporten, jag tror att min tanke kring det väcktes när du berättade hur du mådde, jag tror det var när ni var i Korea, då du fick som ett wake-up call att shit, känner jag verkligen så här, ser jag verkligen ut så här, och du fattade att du var tvungen att göra något med det. Mm. Först då fattade jag ju också vikten av att hur jag äter och så vidare, kontra när det kommer till bodybuildingen och hela den biten, det påverkar också hur jag är när jag spelar PlayStation på kvällarna. Och jag tycker det är jävligt intressant, minst sagt. Hur tror du att det påverkar en gamer att inte röra på sig någonting och äta skräpmat? Jag tror att det är väldigt negativt, speciellt för typ så här reaktionsförmåga och orken och uthålligheten och alltså fokuseringen och koncentrationen. Just därför, där känner jag för egen del att när jag är på dietperioder, då har jag en förmåga att vara skarpare i skallen och vara mer så här, att kunna leverera bättre, exempelvis när det kommer till jobb eller om det kommer till tv-spel eller träning eller vad det än är. Men när jag käkar mycket, och speciellt mycket junk då, när jag försöker bygga upp mig för att nå ett visst kalorimål, då känner jag att jag blir långsammare, jag kräver mer sömn, jag har en sämre återhämtning och koncentrationen kanske går iväg lite tidigare. Hur mycket käkar du under en sån här bulkperiod? Ja, men då kanske man ligger på 5000 kalorier eller något om dagen. Så det är kan du inte berätta ett normalt målmat för dig under en sån här period? Jag vill höra ett maxmål. När du går in på max, vad händer då? Alltså, det blir så här att ju längre tiden går, desto mer vidgar man i magsäcken. Och det är någonstans där också man måste sätta en gräns för sig själv. För det är varken nyttigt att käka för lite som det är att käka för mycket utan någonting. Utan kroppen är ju en motor och där behöver det förbrännas liksom. Så ett maxmål nu för mig, det har varit en dubbel originalburgare, stor fries, 9 bitars chicken nuggets, 2 dipsåser och en stor läsk då. Men det är i alla fall läsk. Den. Ja. Och hur lång tid tar det? 11 minuter tog det senaste. Lite lång tid skulle jag vilja säga. Men om man är inne på det här liksom med e-sport och träning, det är ju nästan som man känner, i alla fall från mitt perspektiv, det har ju nästan varit liksom lite kontroversiellt. Mm. Alltså e-sportarna har inte liksom embraced träningen helt än. Det kommer ju mer och mer, men liksom, vad är liksom, finns... Du har alltid tränat, du tränar och spelar. Vad är liksom motståndet? Varför finns det liksom en lite så här...
uff, att det där är något som man inte vill hålla på med. Jag tror väl kanske att det är lite tradition i e-sportbranschen, att det är folk inte vill träna, att man bara sätter sig vid datorn hela tiden. Och det som Linus var inne på, som jag snackade om, det har ju droppat för Linus förut när vi var i Korea. Då vägde jag 140 kilo och gick upp ifrån 80 där jag började. Och kände liksom att... Korean barbecue. Nej, det var nog inte det. Det var nog allting annat. Korean barbecue är ganska bra mat. Men jag kände det att det blev att jag låg på sängen mellan prackarna och tittade, tappade fokus under det och blev seger i reflexen och allting. Och då kände jag, nu måste jag göra någonting åt det här, och började röra på mig, och då började jag spela bra igen. Och det var liksom en dipp, och där kände jag att, precis som Linus inne på, vad klar jag är i huvudet, vad snabb man är så här, så här hela tiden, gentemot hur man var innan, så här, lite, ja. Största skillnaden kan jag också känna på morgonen, hur lång uppstartsträcka man har från att man vaknar tills att man faktiskt är, ja, men, är pigg, kan ta första telefonsamtalet och så. För om jag är off då, som det heter, när man käkar väldigt mycket, då kan jag vara liksom, första timmen kan jag vara bara, ja, det är Linus. Men alltså, om jag är on-season och ligger liksom och käkar ris, potatis, kyckling, kött och sånt, då kan jag vakna bara, efter 10 minuter så låter det som att jag har varit vaken i 2 timmar. Mm. Vart är du nu? Är du on eller off? Nu är jag lite på väg ner igen efter en strongman-tävling som jag körde förra helgen. Där right. Pushade jag upp mig mot 100, 110, 111. Ja. Och nu så har jag ner på 105, direkt efter nästan. Ja. Så... Jag ska ner mot, jag ligger ganska bra när jag ligger kring 97 till 100 kilo. Mm. För att, alltså, blir jag för smal så blir jag för lite utmärglad också. Men blir jag för stor så blir jag lite rund också. Så det är, ja, lite give and take där. Mm. Härligt. Du som ändå är otroligt duktig på det här med kost och träning. Jag skulle vilja ha 3 mattips av dig som jag kan käka för att jag ska bli funka bättre när jag spelar helt enkelt. Men jag skulle säga att svensk husmanskost, det är absolut inte det värsta och inte heller det bästa. Därför så är det oftast bättre än ingenting alls, om man säger så. Kokta ägg tycker jag är bra, och sen så good old potatoes och havregryn. Det är 2 riktigt, riktigt bra kolhydratkällor. Mm. Så man kan göra ganska mycket roligt med nu för tiden när det kommer så här mycket sockerfria produkter och hela den biten. Alltså en sak som jag kan tänka, som man känner, som jag tror att många kan känna igen sig i, är att det här, när man väl sätter sig och spelar och är inne på en liksom lång session, att man drar sig för att gå och äta just för att det är kul att sitta och spela. Ja. Då märker man sakta men säkert att man blir sämre och sämre och sämre. Mm. Och just därför kan lite de tipsen du gav där vara bra, saker man kan göra i förväg kanske. Ja. Man kan ha kokta ägg, man kan bara stå sig på länge. Det måste väl ändå vara en grej som man ska göra, så att man inte piper iväg och trycker i sig den där chokladen eller så. Nej, exakt. Jag skulle också tro att ett högt ansvar ligger hos både konsumenter och producenter. För jag menar, det finns väldigt mycket mat där ute. Och det finns väldigt mycket innovation, speciellt i vårt land liksom, med så pass få människor med så mycket bra idéer. Alltså förbättra maten, förbättra liksom djupfrysta maten också. Mm. För det är ju ofta så, jag känner igen det här också om man sitter och spelar. Det är inte, man är liksom inte svinpepp på att ställa sig och steka kyckling. Nej. Utan det är, man vill att det ska gå fort. Mm. Och då är mikromat det enklaste. Och mikromat behöver inte vara så dåligt som det kanske har varit fram tills nu. Utan jag tycker att man ser en förändring både liksom i mejeriavdelningen men också i frysavdelningen och i hela butiken nu. Att det exploderar med de här så kallade hälsoprodukterna. Då. Vilket jag tror är bra om man får en bra prispunkt på det och hela den biten. Men det är en helt annan diskussion att ta. Du är brand manager på Nocco. Yes. Nocco arbetar ju väldigt starkt mot e-sporten och flera olika lag och profiler och så vidare. Mm. Hur kom du, det var ju du som var ledande egentligen med att ta steget till e-sport från Noccos räkning. Ja. Hur tänkte du där? Ja, men det var ganska tydligt liksom att dels att det är något som man själv tycker om. Mm. Det tror jag är det mest grundläggande. Alltså när det kommer till mitt arbete med Nocco, det är som bäst, det är när jag får jobba med sånt jag själv tycker om. Mm. Därför sätter de mig inte liksom med så mycket men löpning och sånt, utan jag får liksom rikta in mig mot e-sporten, mot styrketräningen, lite ishockey kanske och den biten. Och dels att vi kom i kontakt väldigt tidigt och fick idéer med att shit, här kan vi ju göra saker ihop som faktiskt är riktigt, riktigt bra. Både för oss men också för den som väljer att konsumera drycken. Men att slippa de här sockertopparna som många andra energidrycker har som är sockerberikade och det. Mm. Och jag menar, koffein har en halveringstid på 3-6 timmar. Och så där liksom har du ju ändå i dig under längre tid, så du får inte den tjup, att det skjuter iväg och sen att du dör av så snabbt. Nej. Det får du ut av sockret, så är det bara. Mm. Vi tog ju och svepte i oss ett gäng Nocco och begav oss till gymmet här tillsammans. Så vi ska kolla på ett litet inslag när vi tränar. Peter var tyvärr iväg på ett väldigt viktigt möte för att... Det var sjukt viktigt. Säkert. 50 mil bort också. Ja, precis. Du lyckades precis missa träningstiden. Vi ska ta och kolla hur det gick för alla utom Peter här.
Hej allihopa! Idag är jag och Emil på Nockogymmet. Peter är här, inte här av okänd anledning. Han hade ett viktigt möte. Men jag och Emil, vi bryr oss i alla fall om hur vi mår och hur vi ser ut. Så att vi är här och får lite hjälp av den mycket eminenta Linus Karlén. Klipp till bicepsbild. Du måste ju köra samma väg som jag körde. Det måste du ju vara klara. Där ser du Peter, där missade du verkligen. Jag gjorde det verkligen. Jag vill ändå slå ett slag för mitt personbästa i böj. 22 kilo. Mm. Mycket bra. Jag tycker nästan en applåd 20 på och den. En halv. Okay. Du har ju en yoga-aura. Ja, absolut en yoga-aura. Också powerwalk-aura. Som ibland resulterar i att man sätter sig bara och dricker kaffe. Ah. Kan vi även skriva under Louise Nobel på. Hon gillar också att gå på powerwalk. Mm. Och dricka kaffe. Och dricka kaffe. Det har vi gjort några gånger. Linus, ryktet säger att du skulle lyckas slå Erik på en 101 A-map. Stämmer det ryktet? Vilken han vill alltså. Vilken jag vill. Ja. Det här känner jag att det här måste vi följa upp. Ja. Det här tror jag är ett inslag på Nocco Esports. Ja, det tror jag också. Ja, det här, så vi har en challenge på. Ja. Några som definitivt skulle slå på Erik på A-map, det är ju de här grabbarna. Jag måste stoppa dig där. Jag har en grej, innan vi kör klippen, så har jag med mig lite här. Ett meddelande från iGame. iGame.com, vår underbara sponsor. Den här kanske ni känner igen. Röstad till världens bästa bok. Mm. Emil och Linus Sundvik, fina Linus, har skrivit den här boken om ditt liv, din självbiografi. Kan rekommendera till alla. Just nu får man den här om man lägger ett konto. iGame.com, 101, signerad. Kanske en liten hälsning också från Emil i boken. Och 100 kronor att spela på. Och sen så är det inte 350 utan... 450 free spins. Tack, iGame. All right. Tillbaka till grabbarna då som skulle slå Erik och kanske även mig någon gång ibland på A-map. Då är det ju först ut. Vi ska ta och kolla på fyra klipp här. Först ut har vi Nico som levererar med Glocken. Häng med. Här blir man så irriterad för att se, för att jag tycker Glocken är go. Man spammar, hoppas på det bästa. Men inte Nico. Inte Nico. Ja. Han gör det också på ett mag, vilket är sista tar han, då har han en kula kvar. Jag tycker det är imponerande att han tar det så väldigt lugnt där. En annan hade ju visat och tryckt utan att bara helskotta, men han tar det lugnt där. Han är ju väldigt lugn i sin spelstil. Det är ju, han kör ju väldigt låg sens också, Nico. Tips för er där hemma. Smack. Pang, sista. Ja, han är ju... Och helt oberörd. Han är iskall också. Världens just nu bästa spelare faktiskt. En lagkamrat till honom är Rain som har spelat väldigt, väldigt bra den senaste tiden här. Vi ska ta och kolla. Han står och dansar uppe på fontänen och vinner en runda åt dem. Mm. Mot Fribergs nya lag. Bottal och dödar dem. Ska vi se här. Olof kommer med en, sen Rain står bara... Otroligt, otroligt. Ja. Ja, det är synd om Friberg där, det klonkar ju direkt. Två skott. Mm.
Och lite läget nu när han har den positioneringen och har en kille som backup. Med den HP-läget som alla de har där, de är väldigt, väldigt inlåsta och kan inte göra så mycket där. Rundan är ju i princip redan över. Det krävs ju mindre mirakel. Och, ja, så går det ju också faktiskt. Ja, svårt av dem att liksom rotta någonstans därifrån också när de har spelare så långt fram. Verkligen, verkligen. Nip spelade igår också. Lyckades slå Astralis som hade Sonic som stand-in. Och lyckades kasta bort en 11-4-ledning mot SK, vilket var väldigt frustrerande. Ja. Här ska vi se Färnan acear. Nu är det i och för sig ett save moment. Ni har ju redan vunnit i rundan eftersom de har planterat bomben. Han är för långt ifrån. Men jag skickade det här klippet till dagens program så döpte jag till Nip. Vad gör ni? Frågetecken, utropstecken. För att de behöver det inte. Nej. Han är ensam, han har apen. De har en ap. Draken sitter på en. Han behöver men jag förstår att de vill ta ut den för att forsa SK in till en Echo. Och det är jättebra, men i det här läget, de två första är fine och dö. Mm. Men här ska de ju samarbeta. Eftersom du ser, det är en som kommer upp connector här nu och en som kommer sidor. De vet vart han är. Mm. Istället för att springa på en och en. Här hade han ju haft dem. Exist gör ju inget jättejobb där. Ska jag väl säga, när han har 8 HP där innan. Och skjuter innan han kommer runt hörnen och ger bort sin position. Det är väl inte kanske det smartaste. Eller åtminstone vänta på Så att de kan... Ja, men någonting. Att inte springa på som man säkert kill. Här lyckas han ju få det också. Det här skadar ju ekonomin. Okej, nu lyckas vi ändå bli 11-4 där. Men det skadar ekonomin så pass mycket. Så det hade kunnat gå ännu mer south där egentligen. Mm. Klantigt. Väldigt, väldigt klantigt. Något som inte var lika klantigt dock. Drakens pickarunda, 1-on-3 clutch. Två riktigt snygga smackisar och en diffuse genom bomben. Eller genom röken heter det. Genom bomben. Så ska vi ta och kolla på den här. Det är inte mycket som är klantigt med draken nu. Nej. Draken, vilken grabb. Ja, helt otroligt. Han börjar verkligen hitta sin lugn och sin roll. Det är jättekul att se. Någonting jag tycker är jävligt kul att se också, det är att Rest börjar komma i riktigt bra form. Igår hade han två rundor som han hade riktigt sjuka entry kills. Du har hängt lite med draken, eller hur? Mm. Ja. Vad tycker du om... Nej, men förbannat trevligt. Ja, skitskön alltså. Kolla här nu måste vi kolla in där. Först och andra helst. Åh, vad läckert det är. Första dutt här. Dutt! Oj, jättehärligt. Här lyckas han vända rundan när han får upp en smoke här också. Så att smoka bomben. Han gör den helt rätt. Istället för att ställa sig och diffusa som jag kanske hade gjort så hade folk så spammar dem igenom. Fejkar ytterligare en dutt. Ja. Och Dupree är ju rädd där, för han är ju så pass låg. Och det som jag gillar som draken gör det är att han står upp. För alla sätter sig ner nu för tiden när de diffusar. Mm. Och det ser ju, Dupree skjuter ju lägre där för att han ska ducka. Så om man träffar huvudet ska det gå snabbare. Han ställer sig upp istället. Det är väldigt kaxigt gjort. Man syns ju kanske lite mer, men det är riktigt, riktigt snygg runda där. Mm. Det där tycker jag att man ser lite en mognad process, får man säga det så. Ja, det kan man absolut. Draken, den gamla draken, eller liksom draken för 3 månader sedan kanske hade klivit på där och gått aggressivt istället. Mm. Utan att veta att båda två spelarna stod där. Mm. En inne i toilets, en precis runt till vänster. Så iskallt av honom att han lägger smoken och väntar in. Ja. Och tvingar dem att agera istället. Draken till e-sport TV? Det tycker vi absolut. Diskutera nya gamla. Intelligent spel. Kan vi skicka ut en officiell hälsning här, Draken? Snälla, kom och häng med oss till e-sport TV. Vi älskar dig. Ja, det gör vi. Härligt. En annan spelare som har utvecklats väldigt mycket de senaste åren också, det är Dosia. Mm. Mm. Då pratar vi inte bara spelmässigt, utan också varumärkesmässigt. Ja, men han var inne och sladdade i Dr. Pepper-sponsorn här förra veckan. Vi får säga att det har tagit ut sin rätt på Dosia. Vi tänkte nu när vi har Dr. Kalén här i studion, liksom hälsooraklet, så tänkte jag att vi skulle kolla på lite bilder på Dosia, veckans Dosia, och du skulle få ge lite... Vad kan du dra för analys av det här? Han ser lite trött ut, vilket ser man ju. Tydlig sockerchock, 42 minuten. Mm. Han mår inte 100 här. Nej. Det hade inte hänt om man drack Nocco, va? Absolut inte med Nocco. Nej, inte med vatten heller. Nej. Så det är Dr. Pepper-effekten där? Nej, dåligt Dr. Pepper. Ja. Är det Dr. Pepper-gate? inte så schysst mot lagkompisarna heller, för de ser ganska vakna ut. Ja. De ser väldigt vakna. De har druckit Nocco. Nej, här får man tänka sig för. Om han ska vara kvar som ett återkommande segment. Jag menar, vi är ju stora fan av Dosia som profil och som, nästan som ett väsen, brukar vi kalla honom. Men här får han ju shape upp sig. Mm. Ja, men det här gillar vi inte. Nej. Det gäller att vara en förebild då, så. Mm.
Jag har en också. Det här, är det något slags förfall vi ser här? Vad är det frågan? Jag är orolig för Dawson. Lite Ron Jeremy-vibbar. Vem är det? Det var någon som sa att det var, jag tror faktiskt det var Rickard som sa det, att ger det 10 år så är det där Ebbot Lundberg. Ja, jo. Vem är det? Från Soundtrack of Our Lives. Ja. Svensk artist. Basker. Ja, ingen aning. Men vapen här, som jag tror faktiskt att det är ju inte heller speciellt hälsosamt. Är det hybris? Har Dawson jag fått hybris? Det är veckans frågeställning. Nej. Vi får faktiskt ta och kolla det här. Eller också, är det lite coolt att han vapar? Kan det vara? Inte någonstans. Lisa, vad tycker du om det här? Nej, alltså med tanke på hur många unga personer som kanske har någon som role model så skulle jag säga att... Det är en sågning. Skippa detta. Mm. Ja. Bort med vapen. Bort med vapen. Mm. Ja, vapen är alltså inget bra för spelande. Nej. Kan Dr. Kalén intyga kanske. Härligt. Du körde ju lite Trackmania som är ett återkommande segment här. Där Jag har ju lite förhoppningar på att vi har liksom den som kan vara sämre än mig. Ja, för att nästa... Det här är faktiskt den sista tävlande vi har innan priset delas ut. Mm. Just det. Nästa vecka. Så att frågan är om jag kommer vinna det sjukt coola priset eller om det kommer bli en ny mästare. Vi ska kolla hur det gick för Linus här då. Mm. Bra start, va? Flawless skulle jag vilja säga. Han kom iväg, det gör mig orolig. Det är ju egentligen... Jag ska vara lite orolig här, Pio. Ja. Här är ju... Det ser skitbra ut. Ja, det här ser jättestadigt ut. Det brukar det göra. Vi kommer snart fram till Ben Mitkus-kurvan. Ja. Där kan det bli kritiskt. Vart? Är det här? Det här är Ben Mitkus-kurvan. Ja. Ragean här. Ja. Det var här han rageade. Ja, toucha lite sand. Det är nog ändå okej, lite sand. Det här är ju ändå... Ja, det här ser oroväckande bra ut, Emil. Känner du att du börjar bli så? Ja, yes! snabb, han var snabb på tillbaka. Nej, det var han faktiskt. Och så hade han ju tur med spawnpointen. Just det. Ja, det är otroligt bra. Det är ju riktigt bra tid. 41.93. Det är en riktigt bra tid, men inte bra nog, Linus. Jag vill ändå peka ut här att Linus, du spör ju faktiskt Get Right. Ja, det känns bra. Och Olof Meister. Ja, det känns nästan ändå bättre. Det är inte så bra tid. Tabes och Loda, Twick faktiskt. Ja, och även Peter Strömberg. Det är väl det som man kanske... Sin eminenta 2.39. Det är väl man mest förvånad. Vad gjorde du då? Tror du det var ett flipperspel? Jag hade en bulkperiod. Han hade en viktigt möte samtidigt. Där i telefon. Och bulk. Ska jag ta kasta in det här? Ja, det är bra. Oj, nu rasar allt. Men det är okej. Okay. Du fick faktiskt en väldigt, väldigt, väldigt bra tid. Då ska man också veta... Jag har linser i, kontaktlinser. Ja. Och jag är ruggigt mycket bättre när jag spelar med glasögon. Alltså på riktigt. Mm. Men då kanske vi skulle kunna få tillbaka dig till vår nyårsspecial då, så får du racea igen. Ja, vet du vad, Linus? Det spelar ingen roll om du har glasögon eller linser när vi spelar en mot en sen, kan jag bara säga. Shots fired. Då var det dags för veckans bettingsegment som vi gör tillsammans med vår älskade partner Betspawn. Betspawn. Nu måste du ta det rätt. Ja, förlåt. Spawn. Tar inte ansvar för att folk inte kommer att hitta in. Nej, förlåt. Vidare. Betspawn. Hur som så är det faktiskt så att ISL Pro League har ju pågått väldigt länge nu. Började den 23 augusti. Vi ser finalen av den 5 december. 6 december till och med. Dagen efter DH. Där tror jag faktiskt att... jag kommer att hedga mig själv här. Mm. Jag kommer att betta på 2 lag. Och jag vill gärna slå ett slag för FaZe som vanligt. Lite partisk, det vet ni om. Men jag tror också att SK har en bra chans där. Vad tror ni? Det är partybrassarna i SK. De är ju partybrassar. Uh-huh. Och jag har ju faktiskt partat med dem på DH. Kan det hänga i en baksmälla från DH? Det kan det göra. Uh-huh. Spelar de ens DH? Ja. Eller alltså... Nej, de spelade förra året. Ja. Jo, men de spelar väl inte DreamHack med dagarna innan? Nej, precis. Så de kanske åker dit och krökar dock, det gör man inte. Det har ju faktiskt skett förut. Bara med på efterfesten. Ja, så var det ju faktiskt förra året. Ja. Men FaZe, otroligt bra form. Vi får se hur det går för dem i Oakland här nu. Men jag tror faktiskt att de eller SK kommer vinna det här. Efter det så ska vi veta på lite Dota och det är det Perfect World Masters. Det här är alltså den första Dota 2-turneringen som hålls i Kina. Så det är lite nytt, lite spännande faktiskt. Där har jag lite dålig koll på den asiatiska Dota 2-scenen. Jag kommer faktiskt betta på namn där. Ja. Jag tittade på listan vi har fått på oddsen. Det är en travhästbetting nu. Ja, precis. Jag går på Red Hawk Natoon-varianten utav Dota 2. Must win, den vinner. Nej, utan jag går faktiskt på
LGD Forever Young. Mm. Jag tycker det har något. Mm, det låter som ett ungdomslag. Ja. Eller hur? Ja. Verkligen. Det är dina personliga favoriter, Linus. Jo, det blev det nu. Nej, men det talar om min karisma. Jag tycker ändå LGD Forever Young. Det går att ropa. Ja. Det har något. Har ni sett deras intro förresten när de kommer in på scenen? De spelar den här gamla godingen med Aha, Forever Young. Det är ju ruggigt cheesy. Ja. Men det kan de få ha. Det kan de få ha med ett sånt bra namn. Let's dance and start. Där! Det är nu vi ska dutta upp. Alltså, hade det inte blivit bodybuilding hade det blivit sång. Ja, Esos römmarna, glöm dem. Ja, är vi hemma på bettingen där? Nej, men vi har faktiskt en e-sport till. En e-sport som jag inte är så hemma på. Det är Heroes of the Storm. Linus, du spelar i det, va? Nej, det kan jag inte påstå. Du har lite Heroes of the Storm aura. Jag googlar lite på det innan och jag tror inte jag har så mycket Heroes of the Storm aura. Nej, det tog du som något negativt. Nej, det var verkligen inte, men jag bara kände att det var inte... Nej, det var taskigt sagt, förlåt. Nej, det var inte... Så du säger att alla som spelar Heroes of the Storm har små biceps? Nej, det säger jag definitivt inte. Det säger jag definitivt inte. Här är det faktiskt så att jag tänker ju inte betta på några solklara favoriter. Fnatic går bort. Ballistics, de går bort. Jag tror ju alltså att 23 gånger pengarna, Roll 20 eSports, de har något. Mm. Och de kan gå segrande ur det här. Haft en trassligt gruppspel, men de går till final. Ha. De vinner. Spännande. Mm. Stort tack Linus för att du kom hit. Tack Erik och Peter och tack alla ni där hemma som tittade. Det var allt vi hade att bjuda på den här veckan. Vi syns nästa vecka igen.